Välkomna tillbaka. hit. Temat den här veckan handlar om människor som är med om problem och svårigheter, tar sig ur dem genom en stark personlig resa men sen väljer de att ge tillbaka, att hjälpa andra med stöd av sin erfarenhet. Och idag har jag bjudit in en person som för en vecka sedan fick utmärkelsen som Sveriges bästa talare. Du sitter här nu. Milad, välkommen hit. Tack så mycket. Och Det är ingen dålig utmärkelse. Nej, det blev Nej. årets talare. Årets talare, så. men Du är årets så. bästa talare. Ja. Ja, man försöker vara en bra mm. människa som kan göra gott. Ja. Så. Och jag har ju hört dig tala. och du är väldigt sådär... Medryckande och ganska tuff i din argumentation. Man gillar att verkligen att man sitter och lyssnar på dig. Ja. Din resa som är spännande för du använder ju också den när du berättar väldigt mycket om hur du har kommit fram till den du är. Mm. Idag är du 25 år och det är fortfarande ungt men du har redan hunnit med väldigt mycket. Men du kom hit två år gammal. Två år gammal. Och det var inget krig utan en regim som du, dina föräldrar framförallt flydde ifrån. Kommer du ihåg någonting av den här första tiden? Jag växte upp i Västerås i ett utanförskapsområde, mm. ett miljonprogram. Så som många andra som flyttar och flyr till det här landet så växer man upp i, vad ska man säga, många gånger med psykisk ohälsa, ensamhet, svårigheter. Minns du att du såg det, så. sånt hela tiden runt omkring dig? Ja, det var en väldigt... Vi, vi kämpade väldigt hårt och jag hade människor som stöttade mig, och föräldrar och familj. Mm. Men jag var väldigt ensam och introvert. Och, eh, det var en stor sorg inom mig. Men hur såg den ut? Den här sorgen var mycket... Det var mycket ensamhet. Mycket tankar och drömmar och eh, mycket grubbleri. Och mm. Det gjorde så att man hamnade lite utanför. det här mm. samhället. Vad gick du att grubbla på när du var så liten? Vad man skulle göra av sitt liv, och vem man var, och hur man kunde bli en del av det hela stora. Jag kände mig alltid annorlunda och konstig. Mm. Och utanför låter det som. Ja, ah, ungefär så. Mm. Men det här, eh, du hade en förälder som du kunde gå hem till och ändå få stöd av och prata om det här. Men i skolan, för du har ju varit vet jag, väldigt kritisk till det du hamnade i i skolan. Skolan var min räddning. Det var det enda jag kunde ha makt och kontroll över. Mm -hmm. och, eh, jag kämpade väldigt hårt i skolan för att förverkliga mig själv och mina drömmar och allt jag ville kämpa för. Alltså den mångfalden som finns i vårt samhälle. Mm. Och där tyckte du att skolan kunde ge dig det du törstade efter, låter det nästan som? Det fanns någonting väldigt viktigt i de skolorna jag gick i, och det är just begreppet förebilder. Och, eh, de lärarna som fanns stöttade mig i mina drömmars och potentialens riktning så att jag en dag kunde kämpa för alla människors lika värde. Mm. Men jag vet att du har sagt att du väldigt tidigt sa till din mamma bland annat att du skulle bli en sån här person som skulle, hon skulle bli stolt över och som skulle rädda världen. Eh, ja, jag hade, jag, såna hade väl, jag hade väl alltid, i den här sorgen fanns också en längtan mm. efter att bli en person som förhoppningsvis kunde göra någonting. Mm. Och det var att... Bli en bra människa som kan kämpa för alla människors lika värde. Den kanaliserade jag under min uppväxt och jag fick många förmåner och privilegier att komma dit jag är idag. Om du skulle nämna någon förebild bland lärare, för man har ju så mycket kritik mot skolan men du är en av dem som har verkligen, som du sa, det har varit din räddning. Hur såg det ut då? Vad, kunde den här, vad såg du i den här läraren? Utan tvekan var det min lärare i samhällsvetenskap i gymnasiet, Johan Öster. Ja. Han, eh, han såg alltid potentialen i mig, så som många andra lärare. Men den här personen fick mig verkligen att bli samhällsengagerad. Mm. Hur, vilket uttryck tog det sig när han såg potentialen i det? Eh, han frågade mig alltid vad jag ville göra och stöttade mig i den riktningen. Mm. Och det var då talandet började, av att jag började träna på att eh, försöka- med ordets makt, eh, påverka människor och stärka människor så att de kan bli inspirerade och tänka annorlunda rörande olikheter. Mm. För att när man växer upp i ett miljonprojektområde så är det ju lätt att utanförskapet blir nåt destruktivt. Det har vi ju sett så många exempel på. Det har ju du också sett mer än någon annan. Det är kriminalitet. nu. är det Uh, unga män och kvinnor också faktiskt som blir värvade av IS och så vidare vad va var det som gjorde att du inte gick den vägen för man kan ju bli bitter och destruktiv av utanförskap du gick en helt annan väg jag tror att det är omgivningen som. Det är delvis den inneboende kraften som alla människor har. Men jag tror att man behöver hjälp av sin omgivning. Och där är begreppet förebilder, som jag beskrev till det innan, väldigt viktigt. Och det finns antingen i skolan eller utanför skolan. Mm. Och men du mig... verkar sökt upp dem och tagit det. Det använt dem på något sätt. Jag fick det privilegiet av att jag kunde genomgå en uppsökning av de människorna jag ville bli som, eller som jag såg upp till. Jag hade den kraften jag själv, jag såg andra människor inte ha den. Speciellt människor som kommer från andra länder, som har det. hamnar i svårigheter, diskriminering och den rasismen som försiggår idag och utanförskapet. Som ger upp innan de ens har prövat? Ja, man ger inte upp. Utan Man kanaliserar sin energi. Det är att ge upp i en annan riktning. Mm. Och den är en destruktiv riktning. och Den uttrycker sig i alla de här formerna som du beskrev idag. Och många andra former. Mm. Och Det är en stor sorg för det här samhället. Mm. För Det är så mycket potential som kan kanaliseras åt ett annat håll. Exakt. Men sen eh, kan man säga att du använder utbildningssystemet ännu mer. För Väldigt snabbt så tog du två akademiska examen. du jag tror du var Då klar... 22 år, gammal. 22 år gammal. tog Jag en tog en juristexamen och en statsvetenskapsexamen. Så det här, liksom, Målmedvetenheten... Var, hur såg det ut i dig? Såg du målet? framför dig? Eller vad är det som gör att du får sånt driv? I det här? Eh, att vara medveten över sina mål och drömmar är det första steget. Sen måste man vara villig att kämpa för dem. Och för att göra det, Då måste ju de här drömmarna vara väldigt starka. Och mina visioner har alltid handlat om människors sorg och misär inte att det är någonting bra utan att jag vill göra någonting mm. men en pliktkänsla och den här pliktkänslan den gav mig en förmåga att kämpa väldigt hårt och eh, förhoppningsvis kan jag använda den här energin som jag har fått mm. och sprida den till förmån för alla människor så när du gick omkring där i de här områdena så kan du se de här människorna och känna att det här är din målbild att du vill läppa dem inte eh, nödvändigtvis hjälpa dem, utan se, jag ser potentialen i dem. Att mm. De har så mycket att ge till sig själva och andra. människor. Och jag ser att det här Samhället inte ser dem och, eh, För mig har mångfaldsfrågan och alla människors lika värde blivit den centrala frågan. Mm. Och att... Vad gör eh, samhället för fel idag, om du ska vara lite mer konkret? Eh, sammen... Skolan är ju, verkar vara en nyckel till din framgång. Skolan har varit nyckeln till min framgång. Jag tror att vi behöver förbättra skolan. Skapa mer likvärdig skola, Speciellt i eh, miljonprogramsområden och förortsområden. Och skolan ska ta ett större ansvar. det det är det vi försöker göra med. och Förutom mitt talande så vill jag skapa en ny typ av skola. En modell för hur vi kan ha en likvärdig skola. i det svenska samhället. Du har talat och du har talat och du har talat. och du har står ibland i... står i miljöer som inte alls är miljonprogramsmiljöer. Du kan stå på i fina kongresshallar. Du har stått till och med på Friends Arena. tror jag har talat Absolut. Eh, Peter Stordalen, Peter Stordalen eh, mångmiljonär, han är en av de som lyssnade och blev väldigt tagen av dig. Vad har du för relation till honom? Eh, jag fick den äran av Nordic Choice och Peter Stordalen att tala på ett av Skandinaviens största evenemang, mm. på Friends Arena. Och det gav mig... Den Förmånen att få åka runt i Norden och Skandinavien och tala inför näringsliv, och mångfaldsfrågor, offentlig sektor, ideell sektor barn och ungdomar och försöka inspirera människor. att olikheter är våra största möjligheter. Tillsammans med då, tala Forum har jag åkt runt väldigt mycket och nu har jag kommit till en nivå där jag vill göra någonting på riktigt. Mm. Och det är ju så spännande. för Du hade en annan dröm eller vision. att när du var 30 år gammal så skulle du starta din egen skola. Just det. Men nu startar du den långt tidigare. Du är 25 år. idag och I augusti så är det... ska du starta den. Ja, exakt. Mm. Jag tror att När man får makt så har man ett ansvar. Ju mer makt man har, desto mer ansvar har man. Och mitt ansvar har blivit att förverkliga den här skolan, Järvaskolan som vi tänker starta. Mm. jag och min kollega Amir. Och, eh, vi har en idé om att den största potentialen i det här landet de bor i de här miljonprogrammen och förorten och det är den mångfalden som finns av hundra nationaliteter och barn och unga. Vad är det, hur ser den potentialen ut? Är just mångfalden. Det är just att alla människor har en inneboende kraft och eftersom de här är så utanför och diskrimineras och inte de rätta resurserna finns så tänker vi starta en skola som är en modell för hur vi jobbar med miljonprogramsområden, utbildning... Kan du vara lite konkret? Hur kommer... Skolan börjar med att vända sig till vet jag ungdomar som du anser vara mest i riskzonen, nämligen högstadieelever. Exakt. Den mest akuta åldern, mm. högstadieåldern, kommer vi i Järva skolan fokusera på. Mm. Ni börjar med, med två sju. klasser? Två klasser. Vi får se hur det utspelar mm. sig beroende på intresset, årskurs 7-9. Och vi har ett program som fokuserar på grundämnena. Men utöver grundämnena så har vi en efterskoleverksamhet med massa aktiviteter. Vi har samarbeten med alla typer av aktörer, allt från företag organisationer och kommuner som vill hjälpa till. Alla barn ska få en förebild, en mentor från arbetslivet en praktikplats i drömmens riktning. Och den här skolan ska ha hela samhället i skolan. Det är att... ja, en dygnet runt. Låter det det är det som är vår målsättning. Mm. För den här Byggnaden kan användas till så mycket mer. eftersom Den är stängd 70 av tiden på året. Mm. Och det här ska bli en modell för hur vi jobbar med de här barnen och unga men också hur vi förändrar de här bostadsområdena. Mm. Du har pratat om att det ska bli världens bästa skola. Terminologin världens bästa skola är mer Eh, riktat till att det ska bli en likvärdig skola. För så här borde en svensk skola se ut som. Mm. Vad har du för stöd politiskt? Eh, jag har stöd från hela spektret, eller vi har stöd från hela spektret. Och... Vi alla vet att vi behöver skapa nya former av strukturer och system för skolan. och Vi är här i form av en icke-vinstdrivande stiftelse, och inte för att konkurrera med några utan för att förhoppningsvis inspirera andra. Det är så här vi ska kämpa för de barnen och unga och de olikheterna som bor i de här områdena. Mm. Och så ska ni förstås ha världens bästa lärare. Vi försöker ha det och jag tror att de bästa lärarna är de människorna som har hjärtat på rätt plats, starka värderingar landade stor passion för de här barnen och unga. och, vill leva för dem. och eh, Vi vill föregå med ett gott exempel. Du, eh, Vi följer dig med intresse. I augusti alltså, förverkligar du ytterligare en dröm. Just det. Tack för att du kom hit. Tack så mycket.